30 sekunder. Sekunder. 15 sekunder. Då rullar startpilen. Klart för start. Lopp 4, V5s tredje avdelning. Ett storlopp. Strukna är hästarna 4 och 7. Vi har de övriga på väg mot startplatsen. Och då har vi de 10 ekipagen bakom startbilen svingar med 100 meter kvar till start. Startbilen har då släppt iväg fältet utifrån snabbstart 6 Alfie Jubb. Däremellan 3 Dangerous JT invändigt 1 Västerbo Mings där 6 Alfie Jubb som tar hand om täten. Där i andra 3 Dangerous JT som tredje 1 Västerbo Mings. Som fjärde nummer 8 JOC Twingeling en bit ner i andra 2 Gatsa Crown. Invändigt 6 Alfie Jubb. Där utvändigt proar 3 Dangerous JT för täten. Vi kommer upp till 500 meter. Där ledande 3 Dangerous JT har travat 500 meter på 10,9. Där som andra 6 Alfie Jubb, några längder till utvändige 2 Gatsa Crown som på sin insida har 1 Västerbo Mings. Där som 2 i andra spår nummer 11 Emilia Way, 3 ytter 5 Stella Marina. Invändigt som 4 nu nummer 8 JOC Twingeling, 50 inner 10 Gittan som 4 i andra spår 9 Goldie East. Avslutar det hela gör 12 Global Limit. När vi alldeles strax begär oss ut på bort till långsidan i täten 3 Dangerous JT. Där bakom 6 Alfie Jubb, 2 Gatsa Crown. Vi kommer upp till 1000 meters passeringen där varvet har ledande 3 Dangerous JT avverkat på 1.14,2. Stöter från kön, gott gående i spåren 12 Global Limit. Men det fortsatte en bit fram till ledande 3 Dangerous JT som har längden till 6 Alfie Jubb. Där utvändigt 2 Gatsa Crown, fortsatt i tredje 12 Global Limit. Vi har dem här i mitten av slutsvängen, dryg längsledning för 3 Dangerous JT. 6 Alfie Jubb finns i rygg på ledaren. Där är andra 2 Gatsa Crown. Fortsatt i tredje 12 Global Limit. Ut ett spår nu även 11 Emilia Way. Väl samlat vid upploppets början. En bit ut i banan har vi 12 Global Limit. Det är 12 Global Limit. Någon längd till 2 Gatsa Crown. 12 Global Limit.